Thank you.
aldrig haft en sån bra början någonsin på alla de här 7 åren. Allihopa, vi tar melodin försiktigt och så tänk på det här att det kommer, vi tar melodin två gånger. Vi tar melodin två gånger. Vi tar melodin två gånger. Så att vi kommer in i det här tänket med 2 A-delar och stick och en till A-del. För det kommer alltså 3 A-delar på varandra. Gör det? Ja, men alltså om man tar sista A-delen och sen kommer det, så börjar man om på ett nytt korus, då kommer 2 A-delar. Vänta, se nu var det. Ska vi låta dem ha en vokal eller? Där är ettan och så går det in en gång till och så sticket. Men sen kommer det ju tillbaka här. Ja, just det. Här är det samma som där. En gång till. Och sen börjar man om där. Då blir det 2 gånger där stick och 1 gång där. Och så blir det 2 gånger där. Det är så man menar. Ska vi pröva en gång och spela igenom koruset 2 gånger sakta så att vi vet exakt vad vi är. För att det är lätt att man gör bort sig i och med att det står ett repristecken med 1 och 2 i noterna. Jag vet inte vad du har för noter, men och då kan man bli förvirrad av det här och hamna i sticket varje gång. Och så ska det inte vara. Så vi tar det så sakta här. Kör igenom melodin allihopa långsamt 2 gånger så att vi inte kommer bort oss i formen. Okej. Da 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 da. Ta det så här sakta. 1, 2, 3, 4. Första vändan så slutar vi med de första 8 takterna slutar där.
Och andra gången så slutar den. Så när den är do-do-da, när det kommer, då kommer sticket. Så. Och sen är det också så, eller så är det slut. Det är samma fras. Och det, alltså, i början, alltså, när man spelar de första åtta, när går man in i ettan. Har du ettan i noterna där? Och sen andra gången, då hoppar man ettan och går in i tvåan och sen kommer sticket. Och det är lätt att göra bort sig därför att man alltså, och det finns en annan sån här låt som heter So What, som är väldigt lika i, som bara ändrar sig en ton upp i mitten, i sticket. Och där gäller det att man verkligen tänker var man är någonstans, för annars hamnar man fel. Okej, men alltså det låter till och med, det låter jättebra även när vi kör så här sakta. Det är helt okej alltså. Det är helt okej. Vad sa du? Men det är väldigt många som spelar den fort alltså, och det här är också ett tempo som går att spela i. Alltså. Det är ganska lätt att se roll, det är ju annan. Ja, men visst. Det är bara ska vi köra den en gång till då, så att den sätter sig? Och sen lämnar vi den. Vi kör ett helt varv alltså, med melodi först allihopa, sångare och solo i det här långsamma tempot. Ett varv till alltså. Så att vi lär oss formen, att inte kommer fel i formen, det är det viktiga. När det gäller solen och så vidare. För det är väldigt lätt att man kommer bort sig där när man börjar tänka på annat. Och så där. Ja, det är inte jag som har solen och så vidare. Och så tänker man, ja men vad ska jag ha till middag? Så där. Sen vet man inte vad man är. Uffe berättar ju under sin avskedskonsert. Han har jobbat som fan med den där och skriver stråknoter och grejer. Och så hade han ju ett avsnitt där han spelade piano själv. Och när jag satt där och spelade funderade jag bara, vilken låt håller jag på med, säger han. Okej, okay. Vi kör den i det här lugna tempot och så koncentrerar vi oss på att hålla formen och så kör vi runt alltså ett varv. Okej. Okay. Thank you.
Och det gör egentligen ingenting. Men du måste känna i huvudet liksom vart att du släpper iväg en takt innan du börjar. Ja, sen kom jag aldrig rätt igen. Nej, det var här vi missade. Alltså, ja. Första takten, du började inte acceptera. Men sånt händer alltså. Oja, men det är ju det Uffe säger åt oss i kompet. Vi ska hålla formen. Ja, och det är viktigt alltså. Ja, och det gjorde nog jag i alla fall. Jag hörde ingen annan, men jag höll. Nej, jag försökte anpassa mig. Fest. Jag är så aggressionshämmad så att jag får rätt det. Ja. Nej, men det är inget fel, Janne, att du tar tid på det, men då släpper du iväg melodin också. Nej, men vi börjar igen med Janne Sol, och jag spelar melodin lite tyst i bakgrunden så att alla vet var vi är någonstans. Och så i samma tempo, och så fortsätter vi rumpan alltså. Mm. En, och två, och en, två, en.
bap, hör man det och då går man in i sticket. Från starten på Uno solo. En, tre, och en, två, tre, A. Thank you.
Arboga som satt och spelade kväll efter kväll. En kväll så hörde han sådana här applåder. Han blev så jäkla glad. Restes upp och tackade mot det håll där applåderna kom. Då var det en man som satt där och försökte få ur en ketchupflaska. Var det så illa nu också? Det är ju så här. Nej. Det var jättebra. Verkligen jättefint. Bra, fint tempo, bra komp, fina solon. Och Janne, jag måste få säga det. Du hade hittat fina melodiska toner, du höll formen perfekt. Jättekul att höra. Ja, verkligen. Ett stort steg i uppfattningen. Verkligen kul. Kände du själv att det satt? Var som Alvar Myhlback. Idag satt det. Jag känner att jag har lättare att klara av det här instrumentet. Altsaxen. Så att det blir mera enligt min egen vilja när jag spelar bariton. Som jag normalt spelar, den är ju mycket trögare och stora roll. Ja, men det kan jag förstå. Men det är ju en fysisk fråga. Men rent mentalt är det ju... Din formkänsla blir ju inte sämre för att du spelar bariton. Utan... Nej, men jag bara säger att det var jättekul att höra. Ja, jag blir så glad så. Oj. Ja. Sen måste jag få säga en sak. Det gäller egentligen er allihopa. Och det var jättefina gitarrsolen också. Jag måste säga det. Och Jürgen hittar ju en kvot där som var... jag vet inte vad det var för något. Ja, jag kommer inte heller ihåg, men det var ändå så här, nästan en Pippi Långstrump. Jo, det var något sånt där för som handlade inte. Ja, sånt där är jäkligt läckert. Ja, alltså, man hör att man kan lägga in en annan melodi och det kommer att passa. Ja, men jag vet inte vad fick det ifrån. Nej, men... Det vet man inte. Man ska inte veta. Man ska inte tänka, utan det bara kommer. Och det ska gå... Vad skulle du säga, Bosse? Ja, precis det. Det bara kommer sånt här. Ja, exakt. Ja. Ja, precis. För att det finns då i en så att säga, mentala verksamhet som man inte riktigt kan styra själv. Nej, och man bör inte göra nej, det. Nej. Börjar man tänka, då förstör man flödet. Jättebra, jättefin sångerskorna, verkligen oktaver. Uno, bra. Melodin på rätt ställe och allting. Man hör dig faktiskt, och det är jättekul också. Nisse, koll på skalor, allting sånt där, vet du vad det var i formen. Ja, det var jag med, så. Nu måste jag berömma vad batterist. Jag tyckte du hade jättemånga fina sådana här fyllfinna, vad det kan heta. Ja, men jag sa det. Det var så jävla bra i kompet. Det funkar jättefint. Mycket trevligt. På alla händer. Göran, du höll formen perfekt på ditt solo och allting. Jag är jättenöjd med detta. För att gå ett steg vidare så vill jag att ni tänker på en sak. Det är, jag vet inte hur, ni kanske tänker olika då. Ni sitter och tittar på harmonianalysen. Och har man nu gjort det, har ni övat på de här grejerna så fort som möjligt så ska ni släppa det. Låt inte ögat och läsningen styra vad ni spelar för någonting, utan så fort som ni kan låt den utan till. Så ta bort pappret och spela och liksom gå in i ert inre och hör vad ni ska höra vad ni är någonstans. Inte läsa och räkna takter, utan ni ska höra och känna vad ni är. Och då är det nämligen så att ni nu far ni runt lite grann på det ni kan om skalor och ackord. Och det blir lite slumpmässigt då man kommer till viktiga rytmiska positioner i formen. Så kan ni vara på en ton som kommer, att ni har gått förbi en bra ton eller att ni inte har hunnit dit. Förstår ni vad jag menar? Ni landar inte alltid på toner som gör att det upplevs som en melodi som sitter.
utan det flyter ovanpå och upplösningen kommer ibland för sent eller kommer inte alls därför att ni har liksom inte, ni har räknat ut och ni tittar på harmisarna men ni hör inte att ni slutar på en ton som borde ha varit en annan och där skulle frasen ha stannat. Så att man gör en figur som blir ett statement. Och sen så vilar man ett tag och så kommer nästa statement. Ni behöver inte vara oroliga för att formen tickar på i skallen ändå. Man ska inte behöva spela hela tiden för att veta var man är någonstans. Även om det står ett par stycken ackord i en takt, man måste ju inte spela i den takten. De där ackorden finns där ändå. Utan man bygger upp så att man hittar små statements som landar på rätt ställe och sen så nästa statement börjar man känner var man är någonstans och så är det ett intressant harmonibyte, landar på en ackordton där. Siktar mot att ha en melodi som då det byter att man landar på rätt ställe vid rätt tidpunkt. Jag kan inte vara mer specifik än så i och med att det är olika på olika låtar, va? Men jag tycker det är, jag förstår precis vad du sa. Ja, håller med fullkomligt. Något som gör det lättare, det är som nu när vi spelar långsamt, då är det lättare att hinna med. Och är det en låt som man kan, då är det lättare. Mm. Att jag tycker ibland så är det så att när man läser så här, eller när man inte riktigt behärskar, behöver harmonin inom sig. Eller då man tror att man inte behärskar, men osäkerheten tar det över. Ja. Jättekul! Göran sa till mig när han kom, han måste gå tidigare. Och han ville att jag ska till begravning. Ja, och han ville att vi skulle spela O Lady Be Good innan. Ja, hur har vi då tagit den? Ja, perfekt. Och det var, nu har jag framfört det. Ja. Och då är det så att den har haft som förebild, varför du vet när den kommer här. Pornshop, ja. Lompan, ja. Och Kärström. Ja.
Jag har faktiskt aldrig hört. Den här är skitbra tycker jag. Alltså. Ja. Det, alltså, det, de har liksom fått till det och de är så lyriska och det är så himla vackert. Alltså. Den där skivan är internationellt känd, alltså det är en av de mest säljande jazzskivorna. Ja, men den är suverän. Alltså. Jag menar, är basisten Lider som spelar, han är den enda som lever av det. Ja. Och han lägger alltså han drar upp den här tonen så där. Det är helt otroligt bra alltså. Man ryser när man hör den här. Mm. Ja, det är härligt. Fantastiskt. Men jag skulle säga att det här låter som någon som har lyssnat mycket på Jan Johansson, men sen efter ett tag så kom klanger, sådana spretiga dissonanta klanger så här, men det är nog Jan Johansson. Jag har inte hört skillnad. Nej, men det är ju Bengt Hallberg. Ja, men du sa det. Ja, jag förstår att du fortfarande han spelar alltså en sån här grej som Jan Johansson brukar spela. Ja. Det gjorde han alltså. Han här, sen kom han in där på lite lavakorad. Ja, han bodde ju rätt kvick. Ja, precis. Ja. Men de började ju på samma ställe hos farsan Fagerlund i Göteborg. Alltså. Först var det Bengt Hallberg och när han flyttade till Stockholm så efterträddes han av Lund Johansson med Kenneth Fagerlunds orkester. Och när Jan Johansson dog så efterträddes han av Bengt Hallberg så de bytte med varandra. Fantastiskt. Ja. Jag har inga försänkningar så i Göteborg, men däremot så känns det ju det är historiens vingslag. Jag efterträdde Bengt med Dompa till exempel. Ja. Det är fantastiskt. Ja, du ser det. Och nu så är vi här. Ja, precis. efterträdde Göran Bengt. Ja, samma låt. Ja, är det tanken ungefär? Ja, ja, precis. Det är... Jättebra. Hur har ni gjort den här då? Ja, vi har gjort som tidigare att vi har spelat hela gänget först och sen ett sångkorus och sen solo. De spelar till och med samma tonart. Ja. Nej, men alltså jag har ändrat den. Har du? Så att det här är, jag har pitchat upp den och spelar i Gustav egentligen. Och Gustav var originaltonart. Ja, de spelar i Gustav. Men jag har ändrat det här så det hörs inte. De spelar i Besser. Okej, men du har bara ändrat pitchen, inte tempot. Nej, bara pitchen. Mm. Och det lustiga är att det klingar lika bra fast den är ändrat pitchen. Du kan göra det. Ja, visst gör det. Ja, det var kul hörni. Det är därför jag vill att det här ska fungera med högtaleriet så att man kan göra sånt här. Jättebra. Hur har ni börjat då? Nej, vi har bara spelat rakt av. Alltså. Jag har börjat utan förspel. Och sången? Sången kommer andra korus. Okej, det gör det så. Korus och sen har ni ett korus instrumental först nu då? Just det. Ja, vänta. Vi har det nu. Vi har ju... Vänta, vänta. Här. Där är texten. Det är texten jättefin, tack. Spela så här tyst alltså. Okej. Sen, jag tittar på de här harmonierna som du skickar ut. De är ganska utvecklade. Det går att göra otroligt mycket enklare. Jag kan bara nämna att Basie har en helt annan struktur på harmonierna. Men det går på dem här nu för de är bra. De är bra, men de här ligger mer åt mainstream-hållet. Basies är... Jag kan visa hur de går. Alltså, det är också en grej som jag kommer upp här. Så att jag tror att det vore väldigt bra om vi fick alltså, samma harmonier så vi kunde jobba med dem. Så vi hade, för det är olika. Det här kommer från Irie Pro tror jag. Ja, men nu, alla har de här nu. Ja, alla har de här. Ja. Vi går på dem. Så att, och det är det andra ackordet här som är då alltså ett... Det är Bess och det går till S7 tror jag, andra, S6 eller S7. Basie går så här, han har en basgång som går dum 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 dum. Alltså Bess, Bess 7, S6, S-moll. Ja, det är skit i Bess också. Det är annorlunda där. Vi kör, let's go. Ja, det är skit. Tar vi ett kurs instrument då? En, två. Ah.
Thank you.
han i Sackel Rolls två gånger. Ja, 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 precis. I två olika tonar. Ja. Det är sant. Ja, men det här var ju strålande. Strålande. Ja, men yeah. Nu har vi börjat förbereda oss för det svåra här, och det är it's just one of those things som, yeah. som jag gärna spelar, men den, jag tycker det är svårt att få till. Alltså. Mm. Men då, det är väl inte så tokigt att pressa sig lite grann åt det hållet. Den är, vad är det som gör att den är svår? Ja, dels så är det själva hur snabbt den ska gå. Kompet går ju väldigt fort om man vill. Och men melodin är ju inte så, den är inte så stor. Den är långsam egentligen i förhållande till kompet. Ja, så är det. Och då blir det någon slags panikkänsla i huvudet, och så blir det ingenting också. Så att man får inte ihop det där, va? Och man hör kompet där. Så går det. Men vi kan ta ner det lite grann på. Ja, men alltså det finns ju olika varianter på den. Så att jag tänker att, och den, jag personligen tycker att det är bra låt. Och får vi till den så kommer det vara fantastiskt. Ja, sångerskorna, har ni tittat på den? Ja, det har jag gjort. Det har ju gjort det. Och då var det någon som var ledsen för att det var en sån tokig text. Men alltså det är ju, den är ju, ska man säga, det är kärlek på Det är ju lite farligt. Det är ett skönt tempo. Ja, okej. Jag har inte lyssnat på det. Men vi kan ringa. Vi kan ta det. Ja, något saktare. Men nu är det rätt. Jag har inte några takter på den låten då jag spelar. Vad har du? Det finns inga takter du kan spela musiken. Den här låten där, du kan spela upp lite hur du ska låta musiken. Finns den på Spotify? Ja. YouTube, det verkar vara samlingsskivan. Ja, det går över och annat, så jag klippte den. Jag skulle säga att ett av problemen med den här låten är att det är en väldigt lång form. Ja, det är bra. Och sen kommer liksom ett helt, den kommer en helt ny skepnad då man går över till det här S-dur. Så det går först till S-dur och sen till C-dur. Och sen så modulerar den tillbaka så småningom till D-mål. Så att den är inte så svår egentligen, men det är en lång form, och om ni bara tänker på att ha känn melodin i bakgrunden hela tiden. Jag skulle vilja påstå att det är en jävligt vettig strategi, och man ska improvisera på det. Att inte bara tänka på det för att gå nu och lägga fram sig. Utan it was just one of those things. Just one of those crazy things. One of those bells that sången låter. Now skulle vi vända till att göra en gita. Just one of those things. It was just one of those nights. Just one of those fabulous nights. Trip to the moon on gossamer wing. Just one of those things. Sen tar den ju om här. Ja, jätteskönt stark. Jag skulle säga att då ni improviserar på den här, börja inte med att bluddra runt på skalor och ackord, utan ligg nära melodin och gör små ornament. Rytmisera melodin och så att ni känner var ni är någonstans.
ett exempel då.
på tonerna. Och sen så kan ni bara lägga lite extra stress på 2-4. Så det blir tjum, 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 tjum. Man liksom inte känner bläng, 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 kanon, bläng. Tänk att det är faktiskt, ni är otroligt viktiga för rytmen. Och då, ju mer det smetas ut och ju längre tonerna ligger, desto svårare är det att höra var ligger anslaget. Och anslaget är det som är in the soft spot på fjärdedelen. Once again, en, två. Just one of those crazy things. One of those pills that left my own memories. Just one of those.
Känner den här sköna, lugna balansen. Thank you.
känna det lugnet. Att känna det lugnet. Jättefint Jörgen, du gjorde precis som jag önskade där att ornamentera runt omkring melodin. Jag försökte spela efter melodin och ge mig för lite uttryck när jag fick efter melodin och så. Och så fick jag inte spela melodin det varje gång. Och Nisse, jag gjorde också, du låg kvar längre på bra toner nu. Spelade inte hela tiden utan då du hade gjort någonting bra så kunde du vila lite grann. Det är toppen. Sen ska vi ta och testa en grej här. För att få en känsla för harmoniken så ska jag visa bara hur elegant det är. Om man börjar på tersen i D-moll. Börja på ett klingande Fredrik. Spela inte nu utan lyssna bara. Så blir det, om man halvtonstegsvis ner. Och så om man har det i huvudet, då hör man formen, va? 1, 2, 3, 4. Liksom lever och man hör så tydligt vad som händer. Ni sjunger en melodin då. 1, 2. Det blir tonarten som vi får väg.
2, 3, 4, 1. September Song har vi bara smakat på. True Sleeper People, den har gått bra. Och sen har vi Backlog For Me. Den kände vi på sist.
Okej, så vad vi skulle kunna göra är att vi kan fokusera lite grann på A Smooth One, September Song, Bastard från Lee och fortsätta med Lady Be Good. Tycker jag. Jag tycker det är någon som har skrivit ner det där. Va? Är det någon som noterar vilka? Smooth One. Smooth One. September Song. Och Lady. Lady Be Good. Och gärna även But Not For Me. But Not For Me. Det är gärna ett fin låt också. Mm. Är det någon som känner att vi absolut måste börja snacka om någon ny låt? Nej, nej, nej. Nej, det är bra. Det var inte en akklamation. Varför då information? Jag har pratat om det innan vi kom. Vi har de här låtarna, om vi skulle bli aktuellt med någon uppspelning på något årsmöte, så kan vi ta av det här. Vi behöver inte hålla på med en massa nya låtar. Nej, jättebra idé.